I love you guys. Mycket fucking kärlek. Tack till er som varit med i chatten. Tack för alla donations, alla subs. Big shout out till Skin Arena som lät mig öppna lite cases och framförallt betta på sidan. Mycket kärlek till Babar, enda en av er. Grattis till Hiton i efterskott. Kärlek till min dom Turaj som supportat. Kärlek till allt egentligen. Alltså det här var no doubt det bättre DH. Det har varit riktigt jävla flippat. Big shout out till alla som var med och festade igår. Och förrigår. Mycket löv till varenda en av er. Det har varit helt jävla flippat. Helt jävla underbart.